Eu vou bater atenção. Eu tenho que ter shop. Eu tenho que ativar, não tem? Só. Oh, nice. Então, eu vou com a nossa só. You can refund it then. Hold on. But listen, listen, listen now. Och. Köpa. En dans. Jag tror inte du köper någon dans. Okej. Kan du köpa någonting som heter jag? Nilsson. Oh, Summer Striker, den var cool. Det tycker jag. Byt till Playground. Eller joina mig bara, så kan jag ändra. Så kör jag low. Nej, vi kör normal. Nej, jag vill ha superlow. Okej då. Alltså det är en svensk kanal, men ibland så kommer det in engelska och då kör jag... Vänta, sparas dina skills? Ja. Men man kan titta på dem senare? Ja. Alltså det är såhär att man väljer vilka skills det går att... Det kan spela på dem. Ja. Jag vill landa i Tilted Towers. Nej, du. Jag är till in 2. Jag måste landa nu. Vad jag har på mig och det är inte att komma då. Det är bara bra. Det är bra. Nu missade jag att landa. Robin, du kan inte sitta där. Förresten, ge mig laddaren som satt där, som du tog nu, som jag använde. Ja, men då får du hämta en egen laddare och sätta den någon annanstans. För nu satt jag här och använde den laddaren. Ja, men sätt i den då! Förlåt! Ja, men jag slår till dig. Sätt ur laddaren och sätt i den. Nej, men du behöver inte stänga av. Det gjorde du inte ens. Nej. Det kändes som att du är så lat att du inte Nej, men Robin, jag är inte lat, men om man har tagit ut någon grej, då får man fixa tillbaka det. Ja, det vet inte. Den här har suttit här inne hela tiden och nu använder jag den. Men respawna då. Och just det var väldigt low gravity här. You are so stupid.
Det är bara för att du skulle få full hjälp. Jag vet att du ska få full hjälp, ja. Jag har en tack. Vilken pump är det? Och jag kommer bort. Okej, vart är du? Jag kommer. Tilt där vi var och jag råkade skjuta dig. Ah, nevermind, jag hittade den. Fast den var bara lila. Tjabba! Har du en sån här lila? Ja, ah, men det behöver jag inte. Nördvapen. Oh, thanks, Relix. Yeah, I'm playing with my little brother and he's on iPad, so that's why. Yeah, it wasn't me to decide to have the low gravity, but if you think I'm stupid for that, yeah, you can think of that. I don't care. Nej, det är en kille som säger att det är idiotiskt. Jag vill säga att han är, kan vara idiotisk. Yeah, so if you... Why did you decide to click on my stream if you just coming in here saying I'm stupid? That's what I'm calling stupid. I'll be honest. You're still watching my stream? Really? Then it could be that. I don't care. How did you even came to my channel? I haven't met you before. Oh, I know. You're the one, like, one of the guys is getting around and making, trying to get kids sad. I get it. Yeah, finally you left. Such a noob. Robin, var är du?
No, but if you don't like watching me, just get out of here then. I don't get it. Why are you still in here if you don't like me? Like, what do you want? Do you want, like... Is that cool? No, but are you trying to be cool or what? I have... Look, it's just you watching my stream. I got like 2 to 3 watches. Views. I'm not trying to be cool, I'm just trying to get out noobs from your stream that doesn't belong there. I'm just trying to play some games, chill. I'm already cool, yeah, sure. But then it doesn't need to came into people's stream and to be mean. That doesn't make you more cool. And by the way, that everybody says I'm already cool. But you're not. No, I don't want a 1v1, you noob. Now you're gonna say, oh, such a noob, you don't want a 1v1 me, you're scared. No, I'm not. I just don't want a 1v1 a noob. I'm playing with my little brother, and that's it. I'm fine with that. I don't need you. You're still in. So, yeah. Your mom probably took your PS4 and that's why you're getting into other streams. Just be mean. Yeah. Probably. Or that's a true thing. Robin, vad gick det nu då? Kimmy, var är du i tilt idag? Kimmy, vi håller oss inom tiltet nu. Snyggt, Robin. Om jag flög rakt.
No, I'm not gonna 1v1 you. GG. Okay, 3 people watching. Good. Oh my godness. Okay, so then just block him. Yeah, I'm gonna block you off, dude. You're so annoying. Just do like this and this. I'm gonna report you, by the way. Just like that. He got blocked off for 300 seconds. Maybe it wasn't that good idea. Or was it? Okay, so 4 people now. Okay, does anyone here have an account so they can write from where they are from? Okay, so everyone in the chat, type where you are from, guys. Dun, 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 dun. Och träffade jag dig? Come on here, boy. Where did you go? There you are. Oh, wait. What? Yeah. Ja Robin, jag hörde, det var snyggt. Men vet du vad, du har också lite aimbot på iPad. Sexopi! Ja! Det är din specialitet, Robin. Tog du den då? Använder du Pinity? Mm.
Nej då. Oh, en terminal scope. Nej, jag bara skojar, jag fick ingen. Och jag tog ingen loot, Robin, jag bara dödade dig. Nej då, men du får ju dampa mig. Jag tänker inte vänta. Ja, men Robin, ditt spel, du får fucking vänta. Man kan inte vänta hela tiden. Jäklar. Men det är inte meningen att sådana som du ska säga så. Det är för jag är äldre än dig. Robin, kom tillbaka, feg inte ur. Nej, jag kommer till dig nu, men vart är du? I shift eller? Okej. Okay. Men jag är vid shift. Kom tillbaka, din lilla fegis. Fegisen! Var gick du? Kom tillbaka, lilla fegis!
Stanna var du är nu bara. Jag ser att du drar ifrån. Oh my god, jävla camper! Har haft mer kills än dig. Och nu drar du fan inte ifrån tilted! Ja, det har du redan på väg att göra. Fast du var på väg ner mot en risk to go så du kunde dra därifrån. Så jävla fegis. Ja, och det är ändå du jävla fegis. Oh, Relax Gaming. Hi, dude. Should I just do like this? Yeah, I should probably do like this. Let's just find my little camping brother. Where is he? Don't be the stupid. I can't get it. How he's still trying. Okay, vad har du gått nu då? Jag tror faktiskt aldrig så ofta på det faktiskt, för det är... Oh my god. Du är så död, så tack.
Det är ett spel och jag tänker inte låta dig vara. Ja, gör det. Bygga. Kan du gärna få göra. Fast räkna inte med på att jag bara kommer bygga. Jag kommer nog döda lite också. Men du måste vara kvar i tiltet. Ja. Ja, men jag kommer bara döda dig. Du får stå på plattformen och jag måste hoppa och döda dig. Men jag har 22 HP, hur svårt kan det vara? Lämna inte. Okej då. Jag lagar dem bara. Så här. Kolla, jag tänker bara testa en sak. Men Robin, jag skulle bara komma upp. Du förstör ju för mig hela tiden. Jag förstår inte, jag bara bygger. Ja. Okej. Håller med dig.
Ska jag leva kanske, så behöver inte du köra med mig mer. Du prästen, vad är klockan? Du kanske är dags att lägga sig. Ser du? Vet du vad, jag bryr mig inte. Du går och lägger dig som vanligt. Nu är det jag som är hemma med dig och det är jag som bestämmer. Tack och lov. Det är natt i tiden och du behöver inte räkna med dig någon särskilt snäll Lukas längre. Skjut inte ner nu bara. Var är du ens? Får jag det då? Jag dödade aldrig dig. Vi har massa launchpads. Okej, hur mycket gills som mycket launchpads? Ja, jag har två. Vill du vara i mitt torn, Robin? Men det är en jättecool sak, för man får... Man åker launchpad i den. Och så kommer man skithögt upp. Vill du inte testa den? Snälla! För den är nice! Kommer inte bli bättre för att du inte... Men snälla röra ditt spel, Robin. Ja, väldigt mycket känslor. Jag tänker bara att det var en cool grej i den, men ja. Se till när du vill testa.
Kom, du bara slutsar så här. Ja men Robin, Robin! Det coola är att Robin, lyssna! Du kommer inte dö av trapsen för de kommer bara nudda dig. Alltså du kommer inte... Ja men det var ju för att du slog i den där grejen. För att jag glömde det. Här, jag tog bort den nu. Det är en där uppe också. Så den är borta. Jag tror inte att du skulle dö i alla fall. Du bör inte göra det. Hoppa inte än, för att nu kommer jag ner här. Så, nu kan du åka. Ser du? Vad var det jag sa? Jag försökte inte alls döda dig. Ja, det där var ju lite... Lite klantigt gjort. Varsågod. You're ready to go, huh? Vänta. Här tar du betalt för åkturen. Jag väntar. Kanske ett sniperammo. Ja, jag kan ta en. Thank you, you're ready, you can go. Okay, you failed, but... No, but you can do it again. That ammo was unlimited for all your rides, so you can ride as unlimited you as much as you want. Believe that my heart does go on. I believe that my heart does go on. Jag bygger på en väg upp så länge. Vänta, jag ska bygga en ny en gång så jag kommer ta bort den där. Den är lite svår alltså. Men lite rolig, eller hur? No.
Ha ett bra uppkopplat liv. Ja. Okay. A terminal scope for you. Eller jag kan fightas bara du vill. Aj, det var det jag tänkte. I believe that my heart go on near far wherever you are. I believe that my heart does go on. Ja, vänta, jag kommer tillbaka till mitt play snart. I believe. Och vart är upp förresten? Du menar den upp till Challenge Games? Okej. Aj, får jag döda dig då? Japp, jag är på väg. Relix Gaming. Jag kollar faktiskt upp han och ser vilken jäkla bög han är. Vi ser så här. Besök kanal. Ska vi se här, vad har han gjort? Felix Relix Gaming. Ska vi se här hans populäraste video. Ja, vänta. Okej, så han har alltså 81 prenumeranter. Ja, jag är här nu. Måste jag betala med någonting? Kan jag lägga bort mina vapen någonstans? Hallå, tjena killar. Har ni kollat på min stream? Det var en jäkla bög som var inne på min stream. Han höll på att bete sig som en jävla rövhål. Mm.
Robin! Ja, men jag måste spela, jag ska spela GTA med mina kompisar. Titta på min stream.